Tjena allihopa, så att säga någon morgon, Gin Game Rock idag. Så blir det en unboxing, kolla. Jag har ett paket här i. Eller, det är mjölk också, men paketet är viktigast. Ni kommer få se snart. Vi syns om... Åh jävlar, vad snö här. Vi syns om en sekund, så... Jag springer över här. Åh, shit. Men i alla fall, så syns om en sekund så vet du, börjar vi unboxningen. Vi är tillbaka och nu ska vi öppna det här paketet så jag har det i det. Får ni se lite vad det är? Det är kul det. Ni kommer bli så glada så vad jag har för något här i. Ska vi se. Jag har en dålig kniv. Jag säger ing. Väldigt dålig kniv har jag. Så efter någon... Jag hugger igenom skiten liksom. Så dåligt kniv är det. Kom igen. Ah, och inte mot dig. Jag ska aldrig öppna ett paket eller någonting mot dig när det är vasst. För då kan det bli en ryckning och sen rakt i face på den. Det är inget kul. Men fan. Så är ju hårdhandskarna här. Ah. Så. Ska vi få upp den här delen. Alltså jag är så dålig på att göra unboxningar. Om du undrar så filmar jag med min webcam. Jag har inte någon sån här superpro-cam som alla andra har. Hoppas det blir bra ändå. Alltså jag är så jävla kass. Oh, shit. Segkniv då. Det är inte så vass. Skit av det. Men jag tog den sämsta kniven bara för att jag inte ska förstöra de andra knivarna. Sådär kan det kanske vara bättre än sådär då. Ah, muskler. Ginger muskler. Passa er. Av en stark ginger, vet du. Mm. Så, en del uppe. Woohoo. Nej, det var på tiden att köpa sån här faktiskt. Jag är trött på min gamla så fan vad de har. Jag hatar när man köper såna paket. De har det så här värsta barnsäkert idiotiskt skit liksom. Ja, här kan du få giveaway, varsågod. Här har vi godbiten. Åh, lägger den där medans medan jag tar bort det här skiten eller någonting mer. Nej. Jag tar bort plast det kanske kan göra. Bubbelplast, det bästa som finns. Bästa av det bästa. Vi ser här. Vi får loss den här jäveln. Här har vi den. En ny mikrofon har köpt. Audio-Tekka AT2222USP. USP mikrofon då. Jag tänkte det var på tiden att köpa en ny mikrofon. Det för jag vill utvecklas lite och bli bättre på virus liksom, jag vet inte. Jag vill bara köpa en liksom. Jag spontant köpt den typ kan man säga. Okej, okay, nu ska vi ha en så här som ni ser. Så vi öppnar den lite snyggt så där. Drar upp den så här. Bam! Oj. Då har vi det. Jag sitter och kollar på kameran här nu, eller på inspelningen här. Hur det fungerar sånt där. Eller hur det fungerar, hur det ser ut. För jag ser ingenting annars. Ja, lite... grejer, papper, skit. Här har vi den. Det magiska och det magiska. Jag använder min Blue Snowball. Jag tänkte göra en liten test efteråt här. Hur det kommer bli. Här har vi lite, vad är det? Nej, här då. Ah, här är stativet och USB-grejen. Så här har vi själva grejen som håller upp, eller som man ställer upp den på, så här. Här har vi där man sätter på, lägger sätter på micken. Och USB-kabeln. Precis likadan som på snowballen. Ja, ska se här. Här har vi mikrofonen. Gudheten av dem alla. Sen, vi lägger bort den en stund. Sen lägger jag någonting under här. Nej. Då är vi klar med den här lådan. Fin låda liksom. Stänger vi igen den där. Och nu blir det mycket trassel med den här mikrofonen. För den är rätt så mycket i vägen nu. Men det är inte så mycket. Kom igen.
Dock så har jag inget stativ till den här mikrofonen. Mitt stativ nu, det ser ut så här liksom. Ni har ju sett det förut. Här, ser ni? Jag ska ju sälja bort och köpa ett nytt stativ. Jag kommer låta stå så här på bordet när jag spelar in. Här har vi mikrofonen. Snygg, jag kan öppna den fan. Slipper vi sitta och kolla på den i plastet. Här har vi den. Den finaste av den finaste. Så det här hållet ska man ha något. Här ska man prata åt. Här är det står ju back här liksom. Om ni ser där. Jag vet inte om ni fokuserar. Jag vet inte om ni ser. Jag tror inte ni ser. Men det står back i alla fall. Här kopplar man i USB:n. Så här pratar man liksom bara. Hallå, hallå. Så jag hoppas jag blir nöjd med den här micken. Jag frågar ju. Eller fråga inte. Klienten har ju en sån här ungefär. Fast han har ingen USB-format. Han har ju en annan Uber-grej typ. Nu ska vi montera upp den här även så... Ska se här. Jag vet inte om ni vill se det. Jag kan spola fram om ni vill. Fan, jag hatar sån här tejp. Värsta professionella unboxingsvideon jag har sett tror jag. Eller hur? Så är det. Ah, sådär. Nu ska jag bara veta om man sätter upp den här jäveln. Man stoppar väl i en så här kanske. Så tror jag. Ja, då har jag kommit rätt. Eller kommer rätt, då har jag gjort rätt. Ska se här. Bubbelplastet. Det bästa med paketet. Man får bubbelplast. Jag är riktigt taggad till den här mikrofonen. Precis som snowballen, stativet ungefär. Fast den är lite... Ja, den glider ganska mycket. Det skulle vara som snowballen. Den sitter fast så här. Skitsamma. Gör inte så mycket. Då skruvar man på den här va? Så här typ. Precis så där. Så. Sen ska man ha en kanske så där. För jag ska ha ett tangentbord då. Så blir det väl så här då. Men inte så där ska man ha. Det måste vara så att det är två. Så det måste vara så. Annars kommer den välta. Ser ni? Om man har en så här, då blir det så här då. Så man måste ha en så där. Typ så där. Ska man... Hur skruvar man fast den här även då? Ah, här. Dummer. Nej, det var inte den. Vad dummer. Så. Jaha. Ja, ska den bara sitta så här? Ja, det ska den ju. Så kan man... Ja, man skruvar åt den under här. Så gjorde man. Så, nu sitter den, tror jag. Vänta. Vi gör så här då. Så man... Nu sitter nu. Nej, inte nu. Jag är retard, okej. Okay. Sluta mobbas, okej. Okay. Så... Nu framöver kommer jag ha den här på bordet. Men jag kommer fixa så den hamnar, vet du. Så jag köper ett stativ då. Vad fan? Vilket håll ska man skruva åt? Stoppa igen. Så. Det är väl till vänster man brukar skruva. Så heter det så jävla retard. Jag är retard, okej? Okay? Sorry about that. Men. Jag vet inte fan. Jag kommer tillbaka sen när jag har fixat till allting till den här jävla mikrofonen. Ja, det var inget. Vem behöver gå tillbaka när man kan fixa den direkt? Så, nu sitter den. Så. Nu kan jag inte dröppa den. Fast den här sitter ganska löst. Kanske kan... Ja, man ska skruva åt den sådär. Så micken kommer se ut så här typ. Framöver. Fast ni kommer inte kunna se det då. Så jag kommer ha den på bordet här framöver tills jag får mitt stativ. Jag kommer kanske ha den sådär då kanske. Ja, sen kanske jag kan... Mixa ihop nästan jag ska ha framför den här. Men ja, jag kommer tillbaka sen när jag har kopplat in här mikrofonen. Så kommer vi se ljudkvaliteten nu. Ni hör ljudet nu, ni hör min snowball. Så ska vi höra kvaliteten sen på den här. Ja, så nu är vi klar med micken. Jag hoppas ljudet är lite bättre i alla fall. Så här ser det ut nu i alla fall. Micken. Så här kommer det se ut nu framöver några veckor. Tills jag köper ett stativ, ett bättre stativ. Till mikrofonen.
Jag kommer ställa min snowball som hänger just här. Den här snowballen kommer jag sälja nu för 300 spänn tror jag. Alltså där, om ni är intresserade, skriv ett PM på YouTube om ni är intresserade att köpa den. Det är fortfarande en bra mic faktiskt, snowballen. Den är värd kanske 6-500 ny, så ni får den för 300. Så det är ganska bra pris. Men i alla fall, jag är riktigt nöjd med den micken. Den är snygg, stilig, lyser blått här liksom. Nej men, jag tycker den är riktigt snygg faktiskt. Jag hoppas det är bättre ljud på den i alla fall. Det kommer bli skillnad när jag får stativet. Då kommer jag kunna ha den åt sidan så här liksom. Och då kommer jag kunna vara närmare micken. För nu måste jag ha den här nere. Just här. Ni hör inte mig så jättebra just nu. Men det får vi ordna sen när vi fixar stativet. Så är det ju. Så jag hoppas ni verkligen gillade det. Glöm inte att likea, kommentera och prenumerera på min YouTube-kanal. Och följ mig på Instagram, Twitter och Facebook som finns i beskrivningen. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Hejdå! Nej, det är sådär jävel som inte kan dö.